Och här har vi då ett annat intressant objekt av en person som förtjänar stor uppmärksamhet. Ragnar Östberg, professor i byggnadskonst och han har då ritat Stockholms stadshus. Så att det här är också en... Bland då, man kan säga det här området med personmedaljer eller enskilda medaljer så finns ju en mängd doldisar som borde förtjäna mycket större utrymme inom, liksom, inom samlandet. Då. Man kan ju samla på många olika sätt. Man kan samla på historiska händelser, man kan samla på arkitektur, man kan samla på eh, kända personer. Då, va? Återigen så kan man säga att den här medaljen är det är också en riktig stekpanna. Det är en gjuten medalj som är. Vi ska se vad den har för diameter om jag hittar en linjal här. Vänta lite. Den här har en diameter på 11 och en halv centimeter så det här är ju också en riktig mastodont och enligt uppgift då jag kan inte riktigt liksom bekräfta den uppgiften men enligt uppgift så ska den här då vara gjuten i 75 exemplar vilket i och för sig låter som en ganska stor upplaga för en gjuten medalj. Eh, återigen alla de här gjutna stora medaljerna är mycket sällsynta och eh, som jag sa i min förra video så att tillverka en sån här idag med hela processen då med konstnärens arbete med formar med gjutning och så vidare skulle inte kosta under 10 000 kronor, troligtvis bort mot 20 000 kronor. Men Idag kan du då köpa de här medaljerna för en bråkdel av den summan. Och som sagt, de är alla sällsynta. De är gjutna i underbar hög relief och är också framställda utav framträdande konstnärer, som i det här fallet Nilsson. Då. Och jag vad kan jag mer säga om den här? jag som jag sa i min förra video. Jag, jag ska inte säga rekommendera, men ett tips för dig som söker nya spännande områden att utvidga ditt samlande kan ju vara att titta på de här stora gjutna medaljerna som är imponerande och vackra och om du vill inspirera och intressera andra människor i, i dialog och i din vänskapskrets så kan man alltid ta fram en sån här medalj och så kan man berätta. Titta på den här medaljen. Visste du att det här var arkitekten då bakom Stockholms stadshus? Och Stockholms stadshus känner vi alla till men hur många känner till att Ragnar Östberg var pappan till stadshuset då? Och det, det kan ju alltid skapa intressanta samtalsämnen och även inspirera då till ett vidgat samlande för en del utav den, den uppgiften som vi har som numismatiker är ju också att sprida kunskaperna vidare, intressera och inspirera. Och har man då intressant åskådningsmaterial som kan tilltala även icke-samlaren, alltså icke-samlaren så, så är, underlättar det då att få in flera samlare vilket också är en förutsättning då för att numismatik ska kunna utvecklas. Vi måste ha en tillväxt, vi måste fylla på med yngre förmågor. Då. Eh, och som jag sa i min förra video, då, så jag har inte bestämt någonting än men det är väl inte allt, alldeles omöjligt att jag någon gång i framtiden då, eh, författar en bok som då behandlar de stora gjutna medaljerna då från våra olika kända medaljkonstnärer. Då. Jag tycker att det förtjänar egen uppmärksamhet då, därför att de är mycket underskattade, sällsynta och idag eh, kostar de skrattretande lite då, eh, i förhållande till vad det faktiskt skulle kosta att producera och hur sällsynta de är och i med annat numismatiskt material. Då. Så det här kan ju vara ett tips för dig som eh, vill vidga dina vyer. Man kanske inte behöver gå all in men eh, jag, jag sätter ju upp den här typen av stora medaljer på min vägg. Jag tycker de är vackra att titta på. Jag har inte lagt ut några till försäljning därför att jag tycker att de är alldeles för underskattade idag och eh, däremot så, så samlar jag de här själv för jag tycker att de är oerhört vackra och prisvärda. Och jag hoppas du tycker det här har varit intressant. Det kommer fler videos av det här slaget. Okej, okay. tack ska ni ha!